Digitaliseringens podcast med aktuella ämnen om just det som handlar om teknik, IT och framtidens förändringsledning runt omkring våra processer som, som kan bli bättre och kan bli mer digitala. Hej, jag är Jonas Jani. Eh, och just nu så har vi på Effekten alla de avsnitten som handlar om dagens kommunikation. Kommunikation som handlar om digital arbetsplats eller olika verktyg. Ja, de finns där på effekten.se, eh, avsnitten alltså. Och avsnitten finns också där du hittar dina övriga poddar förstås. då. Starta gärna en prenumeration för vi fortsätter i och runt omkring det här ämnet med att lyckas med där vi är idag och lyckas med vad vi kommer komma till när det gäller just att digitalisera. Vi har Stefan Vidar alldeles strax, försäljningschef och marknadsansvarig på NTMs Fullservicebyrå. En kompis som jag kände så här, mm, jag måste ringa Stefan och prata om det här med kommunikation. För hur är det nu när vi kommunicerar, kanske på ett lite annorlunda sätt. Det är mer digitalt, det är mer koncentrerat. Har vi igång tekniken? Kommer vi att kunna genomföra mötet på det sättet som vi har tänkt oss? Hur ska vi genomföra mötet på bästa möjliga sätt? Det blir ett intressant samtal med Stefan här under 20 minuter. Och vill du också vara med i podden? Jag Hör gärna av dig. E Mailadressen infosnabelaeffekten.se kan du då utnyttja. Alltså infosnabelaeffekten.se. Ta dig vidare i digitaliseringen tillsammans med oss. Det här är effekten. Då har vi kommit så här långt i det nya sättet att kommunicera. Eller är det så? Ja, kommunikation är ju någonting som har blivit lite annorlunda nu när vi har eh, nya förutsättningar eh, i, de här, eh, i det här läget som vi befinner oss i nu. Men det är fortfarande det här med att använda rösten, att eh, betrakta bilder eh, stilla som, som rörliga bilder, läsa och, och, och även lyssna. Och lyssna, det ska vi göra nu på Stefan Vidar. välkommen! Hej Jonas, vad trevligt, tack så mycket! För... Har jag rätt på något sätt? Är det så att kommunikation ändras? Eller vad är kommunikation för dig just nu? Alltså formen och sättet att kommunicera, den har ju alltid förändrats från första till den dagen där vi står idag. Det som är detsamma, det är ju det man vill säga. Återigen, vad är målet med det jag ska göra och vem vill jag säga det till så att det händer någonting? Så kommunikation är ju detsamma, däremot så just nu tror jag att många har lite problem med sin kommunikation för att ja men, man är så osäker på vad händer om jag säger fel. Det är väl det som är, som är saken. Sen kanske det är lite med tekniken också, men det känns som en hygienfaktor att få tekniken att fungera. Det, det svåra är vad, vad du ska säga. Va, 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 vad menar du nu om, va, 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 Vad tror du de om att, att det är fel att säga? Va, va, vad är det för dig? Nej, jag tänker just nu är vi ju i en, en ganska speciell tid. Eh, många eh, verksamheter går på knäna fullständigt, såklart. Jag brukar säga att det finns de som går superbra, har aldrig sett att det går bättre. Och det finns de som går i kollisionskurs med botten. Det som är mitt emellan, nej det är inte så många som är det. Antingen går det jättedåligt eller så går det superbra. Och för de som det går superdåligt för så är det väldigt lätt att säga Snälla stöd oss, handla, kom och gör det här, gör en datten, rop på hjälp. Anledningen till att det går som det går för många just nu, det är för att det är ingen som vågar ta för sig av de erbjudanden som finns och då är det nog att försöka ha lite is i magen och vända på kommunikationen från att eh, mer, här finns vi, säg till, säg till om, om du vill ha vår hjälp. Eh. Exemplifiera lite där. Det låter intressant. Jag kan ta ett, ett jättebra exempel. Jag som jobbar med reklammarknadsföring ser alla möjliga som, som just säger på det viset. Snälla, kom och köp. Det finns ingen marknad, vem ska då komma och köpa? Och istället vända till något väldigt positivt. Jag såg ett, ett bra exempel från en blomsterbutik som tidigare brukar ha kundkvällar då, då kunderna får komma och eh, påta i blomblåden och lära sig lite grann hur man planterar. Och så det går inte att ha det på kvällstid. Det är en kombination man får en, ett bra erbjudande och bra pris på det man gör. Då valde man att säga kväll är våran klubbkväll inställd, tyvärr, ni förstår varför. Eh, istället låter vi alla som vill komma till oss handla för 20 lägre pris som man ändå skulle få på klubbkvällen. Då tycker jag man säger samma sak, man ställer in istället för man säger inställt säger man eh, vi gör så här istället. Det tycker jag är snyggt. Och det är likadant med seminarier och sånt där som, som jag är inblandad i i konsultvärlden att eh, vi ställer inte om, vi förflyttar det till digitalt istället. Vi har eh, ett webbinarie istället för seminarie. Ja men precis, ställ inte in, bok om. Alltså, eh, det finns ju tusen sätt att säga samma sak på, det är väl det som handlar om, om just kommunikation för återigen varför vill jag säga det jag ska säga? Vem ska jag säga det till och hur ska jag få dem att tro att det jag säger det är sant? Det där är grunden i allting. Sen när man gör det via en podcast, ett seminarium, ett öppet möte eller en annons eller en reklamfilm information, vad det nu är, så måste man veta varför jag gör jag det jag gör. Och då är inte lösningen ett Teamsmöte till exempel. Däremot så är Teamsmötet en fantastisk lösning på att vi inte kan ha det fysiska mötet problemställningar är samma, Vad är det vi vill ska hända efter det här mötet? Och det är det jag försöker säga till alla som vill ha Teamsmöte med mig. Jag vill jättegärna ha ett Teamsmöte med dig. Vad är syftet med mötet? Och när man vet det, då förbereder man sig. Och när man har förberett sig, då vet man också vad jag vill ha ut av det mötet och så kommer det bli jättebra. Um, till exempel, vi vill ha en after work via Teams. Underbart! Vem står för musikunderhållningen? Ja, det gör jag. Bra, då har vi, har vi ordning på det alla löser sitt, sitt eget dricka till exempel. Du menar att människor idag, för att generalisera, fokuserar mer på att det är Teams-tekniken som ska fungera för dem. Ja, men då har vi satt upp linan liksom mellan oss ja. istället för innehållet och vad är det vi ska få ut utav? Ja, nu tog du ju som exempel bara ja, för men, så, att... Ja. mer avslappnat. Ja. Äh, så exempel, ja. exempel. Men ja. det, det kan vara bra exempel också, för att det, det är så pass mycket, du går till musik direkt, inte att vi bara överhuvudtaget ska få igång tekniken. Och tror du att det kommer en tid efter nu, för det är ju inte många veckor det tar att alla förstår eh, sina klick liksom i, i Teams eller Zoom eller alla de här. Tror du att det kommer, kommer man till vadet och varför i sin kommunikation? Jag, hopp eller? jag hoppas, det. Jag, hoppas det. det. jag är övertygad om är att hela vårt landskap är omritat. Man kommer att börja jobba på ett annat sätt. Förhoppningen är att man även tar med sig det in i det fysiska mötet i framtiden. Jag brukar ofta boka mötestider fem minuter över hel till exempel eller sju minuter i halv. Varför då? Respekt för mötestiden som vi startar så kan vi sluta redan vid kvart i. Oj, ska vi bara ha ett kvart möte? Ja, vad är det vi ska prata om? För varje timme vi sätter av i mötestid så kostar det ganska mycket pengar. Och det där måste man ha respekt för och, och, och kommer man in i ett sånt möte, tekniken är inte i ordning, jag har ingen agenda, vi börjar med att tanka upp en kopp kaffe. Eh, det blir ganska kostsamt och det är inte därför vi ses, för, för att bränna våra interna resurser, utan det handlar om att, att komma framåt och så kan man lägga tiden på det som det faktiskt kanske handlar om mer än att lägga en plan. Och det där är bra att du säger, för det är min reflektion också. Jag tror att vi kommer känna, vi känner oss mer effektiva när vi jobbar hemifrån. Absolut. Eh, eh, och på det sättet så tror jag också det är det vi kan ta med oss sen när allting blir normalt igen. En dag i veckan så jobbar jag hemifrån för då blir jag mer effektivt och det är också då socialt accepterat på ett annat sätt. Helt klart. Alltså det här kommer rita om kartan ganska rejält. Sen tror jag också att vi kommer fortsätta jobba med de här nya tekniska möjligheterna som, som har funnits i många år. Nu tar jag Teams som till exempel, det finns flera varianter men Teams är fantastiskt och många jobbar med det. Och nu börjar vi också lära oss tekniken och boka in de mötena på det sättet så att det också fungerar. Så varför ska man åka över halva jordklotet för att eh, ha en kort avstämning? Sen finns det ingenting som slår det fysiska mötet. Eh, klapp på axeln, möta blicken, eh, hur sitter jag mitt emot dig? Eh, nu när vi spelar in det här tillsammans, eh, du är i Linköping tror jag, jag är i Norrköping, jag vet inte var du är, men jag misstänker att vi är på två olika orter. Eh, så kan vi fortsätta också även, eh, även framåt. Och det behöver inte vara så nära som 25 minuter emellan som du exemplifierade här utan det kan ju vara över hela världen. Ja, ja. Och vi kan jobba i, i tidszoner och, och alltså, lyfta blicken lite när vi kommer vidare i, i det här. Men jag, jag tror också att eh, den obekväma delen eh, med, du, du nämnde kroppsspråk här nyss, mm. alltså gester och ögonkontakt, är det inte det som man känner att man har tappat nu när man har gått in all in på det här med digitala möten om man får kalla det så? Jo, visst är det så. Och då är det, ju, då är det ju nästa steg att ta det. Det enda jag har att kommunicera med just nu, det är min röst. Låt, jag kan låta lite så här, kan låta lite trubbig. Jag kan också låta lite så här, kan låta lite glad. Mitt tips alltid generellt sett när man jobbar med rösten, det är stå upp när du talar, le lite grann när du pratar så, så låter du definitivt gladare. Tittar man på sig själv i spegeln och, och pratar med ett leende på läpparna så ser man inte klok ut. Men det låter väldigt trevligt. Så att dramaturgin i sin röst med att få saker som man vill ska hända att hända. Det går även att jobba med rösten. Man kan gå ner i pitch. Man kan tala lägre. Man kan viska lite grann och säga att Jonas det jag säger nu är viktigt. Och jag kan ställa mig lite längre bak och säga Det här är inte klokt! Vi kan inte göra så här! så får du fortfarande fram från mig, även om vi jobbar digitalt och bara med rösten, så det finns mycket olika sätt att jobba bara, bara med rösten. Så, eh, men det viktigaste rådet är, tycker jag, stå upp om det går, så får man mer kraft i lungorna när man, när man talar också. Och det är alltså inte den bästa mikrofonen jag ska köpa för då, då löser jag allting. Eh. Det är en del utav det skulle jag vilja påstå. Absolut. Ja. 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 Ett dåligt ljud smutsar ner vilken, vilken kommunikation och produktion som helst. Det, det, det märker man när man ser tv-reklam på tv som någon har gjort som kanske är duktig på att ta en bild eller filma eller fota men, men ljudet glöms bort till exempel. Och då ser det helt plötsligt och låter ganska, ganska tråkigt. Så kombination, eh, skapligt bra teknik skulle jag säga för en konferensutrustning. Eh, men återigen, varför gör vi det vi gör? Jag tjatar om det, men, men syftet med hela samtalet måste komma fram någonstans. Ja, för det har varit eh, många som har satt igång sin iPhone framför ögonen och, och eh, spelat in med det befintligt ljud som finns i en iPhone och så där. Och, och sen så, ah, man, man, kommer inte, man kommer inte fram med budskapet för att där är tekniken också som mm. sätter stoppet för... Man kanske hade ett bra budskap. Man, man skulle ha den här två timmars workshopen om säljteknik, men man, men man har inte rätta förutsättningarna för ljud. Men man står där i bild och, och, och ser väldigt engagerad ut. Mm. Det har jag sett några exempel. och Jag kan tycka också att även du var inne på, när man jobbar hemma, inte jobbar hemifrån, för då jobbar man på jobbet, men när man jobbar hemma, då är det mycket annat i bakgrunden som kan störa en, försöka hitta ett rum som man kan stänga dörren om. För är man i ett möte, sammanträde, så är man i ett möte och då har man satt av tid för det. Sen är det klart, att är man själv hemma med några barn som far omkring med skallror och legobitar som rasslar i bakgrunden eh, Ja, det är kanske inte så mycket att göra åt, men kan man gå undan och stänga dörren för det är ett möte, då kommer man inte lägga fokus som lyssnare på andra sidan eller tittare från andra sidan på vad är det som, som stör hela tiden? Är det ett dåligt ljud som, som, som knastrar och knakar eller är det en mikrofon eller vad det nu är? Utan då, då är det fokus på det som, som sägs. Och Det är ju en blandning av det du säger med teknik och hur man säger det man faktiskt säger. Och jag, tror att, jag tror att vi är inne på någonting, att eh, video och sånt där inte först... Där vill, det är obekvämt för många, men det handlar ju om väldigt mycket att få den här kroppsspråket med i kommunikationen. Mm. Men ljudet, i alla fall för mig, måste ha en bättre kvalitet än vad det är hos många Absolut. just nu. Ja. Eh, och, och, och konkreta tips är ju att köp den där micken som du kan sätta i rockärmen, liksom. mm. eller vad heter det, <laughs> i skjortan rättare sagt. För då får du mindre eko och du kanske tar bort väldigt mycket av barnljudet också. Mm. förlitar inte på datormikrofonen direkt. Det kanske är till och med så att du skulle ha stativ på, på din mikrofon om du köper en sån, eller så köper du ett headset. Alltså, ljud är viktigt. Det är jätteviktigt, visst är det så. Eh, och, och likväl med förberedelserna. Nu, nu sladdade jag in lite grann på vad man, eh, hur man ser tekniken som en lösning på problemet, vilket det ju inte är. Framförallt inte om du sitter i ett, ett digitalt möte, du ska visa någon slide som du inte har förberett till exempel och så har du ett skrivbord som ser ut som huller och buller som råkar komma upp eller, eller bild på dina barn. Du kanske inte uppfattar så affärsmässigt i det där. Så att ett digitalt möte är precis som ett, ett analogt möte, ett analogt Möte, då förbereder du dig. Då har du med dig papper, penna, dator. Du förbereder dig, du har en agenda. Det ska man även ha digitalt. Eh, mitt rum, Skulle jag ta emot en, en kund på mitt rum, då skulle jag vilja att det ser rent och fräscht ut. Det är samma sak i den digitala världen också. Och det är lätt att glömma det när man tänker att den nya tekniken löser allt. Och det är samma sak med, med rummet. Hur, hur låter det rummet eller hur ser rummet ut? Skulle vi ha en videokonferens eh, där jag är en liten fläck ner i ena hörnet därför jag har glömt att kameran filmar mig. Ja, men hur beskär man en bild? Nu är jag extremt nördig i, i hur man kan gå när man går så längst i Men jag tycker bildkompositionen även i ett videosamtal. Hur stor är bilden på mig? Ser man en liten, en liten bit av mig nere i hörnet eller, eller har jag beskurit min, mitt eget huvud så att man ser mitt ansikte? Det är också viktigt att tänka på. Och sen så har jag också exempel från min värld, klä dig som du skulle klä dig på jobbet. Visst, självklart. För länge så Ja, förlåt. Ja, ja, nej, men det är inte självklart för alla det känns det som just nu. Eh, nej, det <laughs> ska gudarna veta. Sen kan jag ge, ge ett litet tips som jag lärde mig av en amerikansk röst, röstcoach för många, många år sedan. Eh borsta tänderna innan ditt samtal när du jobbar som programledare i radio. Eh, varför då? Jo, du möter inte en person, du möter hundratusentals eller miljoner människor. Det är ju trevligt om du lite fräsch i munnen då också. Om inte annat som en signal att nu är det dags att göra någonting, nu är det dags för ett samtal. Och är man hemma har man ju väldigt lätt att och borsta tänderna lite innan ett videosamtal. Det fanns också en annan röstcoach, som vi har jobbat tillsammans med, med just radio, som sa att man skulle dricka whisky dagen innan för att få den här riktigt basiga rösten. Inte att rekommendera kanske just det här. Nej, det är riktigt. Ja. Nej, men jag tycker också, en, en annan sak att tänka på när man pratar just, just ljud och det digitala mötet, även om man är exalterad och vill föra fram sin åsikt, det är bättre att backa och säga förlåt, fortsätt. Därför att, att tala i mun på varandra digitalt, det är inte och att tala i på varandra analogt. Så eh, säg det du säger och knäpp igen och lyssna. Och när du, I vissa fall så kan jag säga att jag har provat att jobba i, i digitala videomöten eh, med spadar på. Man lyfter upp det. Jag har någonting som jag vill säga istället för att försöka skjuta in sin åsikt i en, en, en diskussion som är stark. Och det tror jag nog är det som kommer rent eh, funktionsmässigt i Teams här snart. Alltså att man kan räcka upp handen-funktionen. Eh, eh, och den tar in det. Jag tror att det kommer så. Och, och just den här svårigheten, det har jag haft i, i, i flera år, men har blivit bättre just på till exempel Bluetooth-headset. Det är en millisekunds fördröjning redan där mellan dator och, och, och Bluetooth-headset eller eh, mobil och mm. eh, är sätt. Det blir svårt för en del som är energiska och, och, och vill bryta av. Så det är ju också någonting som är nytt i kommunikationen när du använder rösten. Mm. Och ställ krav kan jag tycka också på den som är din, din it eller teknikleverantör. Att, att stå inför ett digitalt möte och försöka dra i sladdar och då HDMI och ska det vara en 3,5 mm så vad ska koppla in var och, och sen går tiden och sen är det dags för det där mötet och, och så blir det bara pannkaka och allting. Det, sån teknik ska bara fungera. Punkt. Sen vem som löser det, det kanske inte är din uppgift som, som mötesdeltagare men det ska bara fungera. Och så här på slutet då, Stefan, för att det, kommunikation handlar ju väldigt mycket om att få fram ett budskap och det budskapet kan vara marknadsmässigt eller säljmässigt eller bara kommunikativt i ett möte. Så att om vi brottar ner lite vad vi har pratat om här, vad, vad skulle du säga är bullet pointsens för att lyckas med den här kommunikationen som kanske är lite ny nu i mm. de här dagarna? Och då börjar jag med den första punkten som egentligen är allt utom nytt. Syftet. Klargör syftet med mötet. Varför ses vi? Och vad är målet med att vi ses? Vad är det vi vill ha ut av alltihopa? Sen kommer alla de som jag kan tycka är lite grann hygienfaktor. Placeringen av mikrofonen och dig i bild och i rummet. Välj ett rum som är ljust. Sätt dig inte så att du får ett motljus och hela skärmen blir svart. Förbered dig inför mötet. Och lyssna mer än vad du pratar själv. Prata inte i munnen på varandra. Förbered både dig själv och ditt digitala skrivbord. Hur ser det ut? Vad händer om du av misstag delar en annan fil än den du har tänkt att dela i ett digitalt samtal? Se till att bara ha de filerna öppna som är aktuella för mötet. Det är Återigen, förbered dig. Stå gärna upp om det går i ett sånt här digitalt samtal. Le lite igen när du pratar så låter det definitivt mycket trevligare. Och så det lilla rummet förstås. Det är bra. Så att det inte är ett stort rum med eko. Gå in i en klädskrubb, i så fall, hemma. Det är ingen som, som, som ser det om du bara ska, ska låta. Eller väldigt så litet rum som möjligt. Att stå i ett, i ett kök till exempel när någon står och diskar bredvid ett barn som springer förbi och leker. Det är inte optimalt för ett digitalt möte. Det är väl kort. Några korta, hoppas att, att det tillför lite energi för de som vill jobba vidare digitalt. Det är ändå tips i alla fall och, och alla förutsättningar finns inte för, hos alla. De som bor i en etta, men jag brukar säga det här med ställ dig bredvid en gardin. Absolut. Eh, där har du också någonting eh, som, som kan ge en bra bakgrund och även bra ljud i, i det här fallet. Mm. Eh, runt omkring det här eh, ljudinslaget och podden så, så finns Stefan Vidars eh, kontaktuppgifter. Det finns också mera om det vi har pratat om här i, i, i det här också. Det här med att kommunicera, det är alltid en utmaning. Och nu får vi lära oss att kommunicera lite mer på ett nytt sätt. Inte lära om, men på ett litet nytt sätt. Och vi kommer ta med oss väldigt mycket av det vi lär oss nu in i framtiden. Och det kommer vara väldigt positivt. Tack Stefan Vidar Tack snälla. Effekten.se tar er till sajten och få mer information. Mer om de experterna vi har med i varje avsnitt och även lite mer länkar och lite mer text. Och nu också radio. Under en begränsad tid så lanserar vi webbradion Effekten Radio. Det handlar om att följa dig under din arbetsdag med både prat om det som är digitalt och musik för fokus. Vi har bland annat podcast på morgonen. Vi använder oss av lunchföreläsningar och även podcast under kvällen som tar dig lite längre kunskapsmässigt om det som har med det digitala att göra, IT och teknik. Däremellan under förmiddag och eftermiddag så spelar vi väldigt lugn musik. Eh, ambient musik som följer din dag, följer din arbetsdag. Vi har till och med gjort så att förmiddagarna följer den produktivitetsmetoden som heter Pomodoro. Alltså att i 25 minuters intervall slutföra dina arbetsuppgifter. Sök på Pomodoro, Pomodoro method och du får veta lite mer om vad det handlar om. 25 minuters intervall och vi hjälper dig att följa det under förmiddagarna i effekten radio. Effekten radio, ja det hittar du förstås på effekten.se effekten.se radio om du så vill. Alltså ett kul sätt att följa dig under din arbetsdag när den kanske är lite hemmavid, lite ensamt. Vi försöker att hålla dig i sällskap. Och sen så finns vi också förstås i podcast sammanhang där du hittar dina övriga podcast, till exempel Spotify och Apple Podcasts. Allting på effekten.se och sen så är det väl så att vi hörs nästa gång. Ha det så bra.